Så där, då ska vi göra lite lunch och det blir falafel idag. Pang, på den här schyssta pannan som är med. Så. Lite olja, tjong. Så. Lägger vi på den här. Så. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falaflar kanske. Mätta mig. Så, tackar. Och så har vi med lite hemifrån. Vitkål, tomater och green goddess. Sommarens sås skulle jag säga. Så här ska det bli. Då kör vi. Så där, då är käket färdigt. Lägger den där. Och lite schyssta falafel. Så. Tasty.